Kära bedjare, i den här videon så kommer jag att tala om det bibliska hoppet. Jag tror det är oerhört viktigt att vi får se en upprättelse av det ursprungliga bibliska hopp som de första troende levde i under de första generationerna. Och innan jag går in på det ämnet nu så ska jag först nämna och påminna om att första måndagen i varje månad så har vi klockan 19 svensk tid bön på Zoom i Norden 714. Du kan se en länk med inbjudan i beskrivningen nedanför den här videoinspelningen. Så välkommen att vara med på Zoom, att be och ropa till Herren om den utlovade väckelsen i de korsmärkta länderna i Norden. Vi ska inte ge upp den här bönen. Vi ska få se det Gud har bestämt och det han har lovat att det ska ske. Så just nu befinner vi oss också i de tre veckorna utav sorg över att Guds hus är nerrivet. Och vi ser att i församlingen så behöver vi sörja över det avfall och det nedbrytande utav biblisk tro som har skett både i församling och samhälle. Men det är ju församlingen i första hand som vi ber att den ska upprättas till den mönsterbilden är kallad att vara ett ljus i mörkret. Och precis som det fysiska templet i Jerusalem är nedbränt i grunden, så det påminns man om under den här treveckorsperioden i fastorna mellan fjärde och femte månaden. Så ska vi fortsätta. Jag vill uppmuntra till gärna Daniels fasta under de här tre veckorna. Och sedan avslutas det den söndagen den 7 augusti med en helfasta. Då vi ödmjukar oss inför Herren och under gråt och tårar ropa till honom, upprätta oss igen. Och en av de här sakerna som behöver upprättas, det är då det bibliska hoppet. Det är så jag samarbetade i början, i slutet av 70-talet och början av 80-talet tillsammans med bönegeneralen, aposteln kan man säga, och profeten Kjell Sjöberg. Och han sa redan på den tiden att det här med Jesu återkomst kommer vi aldrig att få en rätt bild utav och förståelse utav förrän vi först har fått Israel på rätt plats. Och det här vill jag bara stryka under i början nu när vi ska titta på de här texterna här. Vi ska läsa först ifrån Romarbrevet, det 9:e kapitlet, där det står så här i vers 4 om Israel och det judiska folket. Det är israeliter. Det har barnaskapet och härligheten, förbunden och lagen, tempelgudstjänsten och löftena. Här talar alltså Paulus i presens. Han säger israeliterna, det som är av hans eget folk alltså, det har löftena och förbunden. De tillhör Israel. Senare i kapitel 11 så talar han om att hedningar som har kommit till tro på Israels utlovade Messias har blivit inympade i Israels eget äkta olivträd. Så vi har fått del, vi har fått komma in av nåd in i det förbund och det löften som Gud har gett till Israel. Och det här skriver Paulus också om i Efesebrevet. Jag ska läsa först ifrån det andra kapitlet här i Efesebrevet från vers 11. Kom därför ihåg hur det var tidigare. Han skriver, ni var hedningar. Han skriver alltså till de hedningar som har kommit till tro. Ni var hedningar och kallades oomskurna av dem som kallar sig omskurna, med den omskärelse som utförs på kroppen med människohand. Ni var på den tiden utan Messias, utan Kristus, utestängda från medborgarskapet i Israel och hade ingen del i förbunden och deras löfte. Ni levde utan hopp
och utan Gud i världen. Så alltså förbunden och löften har blivit givna till Israel, och innan vi kom till tro och blev födda på nytt så var vi utestängda från allt det här och levde utan hopp och utan Gud i världen. Men sen i nästa vers så står det i vers 13 här: men nu har ni som är i Messias Yeshua, i Kristus Jesus, och som en gång var långt borta kommit nära genom Messias blod. Och så längre ner i vers 19 så står det: alltså är ni inte längre gäster och främlingar utan medborgare tillsammans med det heliga och tillhör Guds familj. Ni är uppbyggda på apostlarnas och profeternas grund, där hörnstenen är Kristus Jesus själv. Låt mig bara säga det, att alla apostlarna, alla profeterna, de var alla judar. Och naturligtvis Jesus själv är av Davids hus och släkt. Han kom av Judas stam, han är lejonet av Juda. Så vi har kommit in i tillsammans med det heliga, vi fått medborgarskap i Israel. Och så säger Paulus sedan i det tredje kapitlet, vi ska börja läsa från vers 4. När ni läser detta kan ni förstå vilken insikt jag har i Messias hemlighet. I tidigare släktled har den inte avslöjats för människor så som den nu genom anden har uppenbarats för hans heliga apostlar och profeter. Alltså det som han tidigare har skrivit här, som jag citerade i kapitel 2. Han säger att det här visar den insikt jag har fått i Messias hemlighet. Och så förklarar han sedan vad den innebär i vers 6. Den innebär att hedningarna, det är alltså vi som inte är judar utav födseln och är oomskurna till köttet, vi hedningar har i Kristus, den innebär att hedningarna i Kristus Jesus, i Messias, och genom hans evangelium är våra, det vill säga Israels, medarvingar och tillhör samma kropp som vi och har del i samma löfte. Alltså vi ärver de här löftena och förbunden tillsammans med Israel. Det är det. Jesus kom för att uppfylla de löften som hade givits till Israel. Det här står det i Romarbrevets 15 kapitel. I vers 8. Vad jag vill säga är att Kristus har blivit de omskurnas tjänare för att visa att Gud är sannfärdig och bekräfta löftena till fäderna. Inte ta bort de här löftena, ändra på de här löftena eller ge de här löftena till några andra och ta dem ifrån Israel, utan att bekräfta löftena som hade getts till Israels fäder. Och sen står det i nästa vers att hedningarna har fått prisa Gud för hans barmhärtighet. Vi av nåd, som inte hade några förbund och löften, vi har fått prisa Gud för hans barmhärtighet. Och det står sedan i vers 10: gläd er ni hedningar tillsammans med Guds, med hans folk, med Guds folk, med Israel. Så vi är inte kallade att glädja oss vid sidan om Israel i något separat hopp som Gud har gett till församlingen, till hedningarna som har kommit till tro på Israels utlovade Messias. Nej, vi har blivit inympade i det äkta olivträdet och vi kan glädja oss tillsammans med Israel i uppfyllelsen av de löften som har givits till Israel och som Jesus kom för att bekräfta med sitt eget blod. Inte ta ifrån det judiska folket, utan bekräfta. Och det är de här löftena vi ärver tillsammans med Israel. Vad som hände när ersättningsteologin fick ett insteg i kyrkan. Ersättningsteologin, det vill säga att Gud har nu skapat ett nytt gudsfolk istället för Israel. Så att det är församlingen, det är kyrkan som nu är Guds egendomsfolk, inte Israel längre.
Det där är alltså en villolära. Det stämmer inte med Guds ord. Gud har aldrig tagit sin kallelse ifrån Israel. Vad han har gjort är att istället inympa hedningar genom tron på Israels utlovade Messias in i deras förbund och löften. Men när ersättningsteologin fick ett insteg och kyrkan började fjärma sig ifrån det judiska folket. Alla apostlarna var ju judar. De gick till synagogan, de första troende. Det läser vi om i apostlagärningarna. Paulus, när han skulle predika evangeliet, så uppsökte han alltid den judiska synagogan. Där många också som fruktade Gud, som inte var judar, gick för att lyssna till Guds ord. Och många av både judar och de gudfruktiga hedningarna kom till tro. Det var början liksom av församlingen som Paulus grundade på varje plats. Och det var utifrån det löftet att evangeliet har blivit givet till det judiska folket. Och en dag så kommer de också att bli återinsatta i sitt eget äkta olivträd. Och vi går en gemensam framtid till mötes tillsammans med det judiska folket. Vi ärver löftena tillsammans med dem. Men när ersättningsteologin kom in, en av de mest allvarliga saker som hände var att det ursprungliga bibliska hoppet, det gick förlorat. Och istället så började kyrkan att utveckla ett annat hopp. Vi började läsa löftena utifrån en annan, med andra glasögon, med antijudiska, anti-Israel glasögon, som att Gud är färdig med Israel och det är någonting helt, ett helt nytt gudsfolk som har uppstått skilt ifrån det judiska folket. Det är inte det evangelium som Paulus predikade. Han predikade om Kristi hemlighet, Messias hemlighet, att hedningarna är medarvingar tillsammans med det judiska folket i de löften som har blivit givna till dem. Det här är så jätteviktigt att vi får klart för oss. Och nu ska vi komma, jag vill bara säga detta nu, att fokuset i det ursprungliga bibliska hoppet, det är alltid Messias ankomst tillbaka till jorden för att upprätta Guds rike. Det är det här vi ser i bönen Fader vår till exempel. Vår far som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma och låt din vilja ske på jorden så som den sker i himlen. Guds rike ska komma till jorden genom Jesu ankomst. Det är det ursprungliga bibliska hoppet. Alltså bönen Fader vår säger inte det. Fader i himmelen, ta mig härifrån till ditt himmelska rike. Utan låt ditt rike komma, låt din vilja som nu sker fullkomligt i himlen ske lika fullkomligt på jorden. Det vill säga, det bibliska hoppet innebär att himlen ska komma till jorden. Så kan man säga. Och det här levde ju kvar i de första generationerna, till exempel i den apostoliska trosbekännelsen. Jag vill bara citera en del av den andra artikeln där i slutet, alltså som börjar med att vi tror på Jesus Kristus, Guds enfödde son. Och det står ju att i den apostoliska trosbekännelsen då, att han är uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud faders högra sida och därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Och sedan avslutas hela trosbekännelsen med orden: vi tror på kroppens uppståndelse, eller det dödas uppståndelse. Nyare översättningar har vi tro på kroppens uppståndelse och det eviga livet, ett evigt liv. Lägg märke till att i den här trosbekännelsen så finns inte ett ord om att vi ska komma till himlen. Kanske
överraskande. Nu vill jag säga, jag tror på himlen och att när vi dör så är vår ande i paradiset, i Guds himmelska Jerusalem, i Guds närhet. Att vara frånvarande till kroppen, det är att vara närvarande med Herren. Så vi är, när vi dör så kommer vår ande att vara i Guds närhet i himlen. Men Bibeln uttrycker det här som att vi då har somnat in. Vår ande som aldrig sover, den är med Gud. Vår invärtes människa, vi är i Guds närhet. Halleluja. Men det bibliska hoppet är centrerat kring kroppens uppståndelse. Då vi kommer att få nya förhärligade kroppar. Då anden flyttar in i en fysisk kropp igen. Och det som predikanternas första Charles Spurgeon sa på sin tid. Att tron på det dödas uppståndelse, på kroppens uppståndelse, det är den mest utbredda läran ibland kristna som är minst trodd på. Alltså det här är främmande för så många kristna, att vårt slutmål är inte himlen. Vårt slutmål är kroppens uppståndelse och Guds rike som kommer att etableras på denna jord när Jesus kommer tillbaka. Alltså uppstigen till himmelen, sittande på Guds faders högra sida, därifrån igenkommande. Ingenting att han ska åka tillbaka upp igen, att vi ska vara i himlen i evighet, utan hoppet är alltid han kommer för att upprätta Guds rike, för att regera som konung i evighet, sittande på Davids tron i Jerusalem. Och den här upprättelsen kommer att ske i tusenårsriket på ett delvis sätt, inte det slutliga upprättandet, men det slutliga upprättandet sker sedan efter tusenårsriket och Gud blir allt i alla. Och du kan läsa slutet av boken i Uppenbarelseboken. Det slutar med att det himmelska Jerusalem kommer ner ifrån himlen. Och Gud bor ibland sitt folk. Och vi ska råda som präster och konungar i all evighet. Jag kan ju läsa ifrån också Uppenbarelseboken, det andra kapitlet. Det löftet som församlingen i Thyatira fick. Jag ska läsa ifrån en vers 25. Men håll fast vid det ni har till dess jag kommer. Den som segrar och håller fast vid mina gärningar ända till slutet. Lyssna. Honom ska jag ge makt över folken, över nationerna. Och han ska styra dem med järnspira, liksom man krossar lerkärl. Han, det vill säga den som övervinner, den som segrar. Liksom jag har fått den makten av min fader och jag ska ge honom morgonstjärna. Det här är ju en hänvisning till psalm 2 där sonen säger till fadern nu måste jag läsa det innan till så att jag får det rätt här. Den andra psalmen, den är så central i det bibliska hoppet alltså. Jag vill, från vers 7, jag vill kungöra Herrens beslut. Han sa till mig, du är min son, jag har idag fött dig. Begär av mig så ska jag ge dig hedna folken till arvedel och hela jorden till egendom. Du ska krossa dem med järnspira och slå sönder dem som lerkrukor. Alltså, Gud ska återuppnå, ge riket över denna världen till det högstes heliga. Vi ska regera tillsammans med honom över nationerna. Vi kommer, Paulus säger, vet ni inte att det heliga ska döma världen? Och det här nämns också i Uppenbarelsebokens tredje kapitlet till församlingen i Laodicea. Den som segrar, vers 21 i kapitel 3. Den som segrar ska få sitta hos mig på min tron, liksom jag själv har segrat och sitter hos min fader på hans tron. Och det är den tronen som kommer att upprättas i Jerusalem när Jesus ska styra över alla nationerna. I Lukas 14 kapitel så säger Jesus någonting där i samband med att han var vid en festmåltid. Och jag ska läsa ifrån vers 12. Han sa till dem som hade bjudit honom, när du bjuder på middag
eller kvällsmål, bjud då inte dina vänner eller bröder eller släktingar eller rika grannar. Kanske de bjuder tillbaka och du får din belöning. Nej, när du ska hålla fest, bjud fattiga och krymplingar, lama och blinda. Salig är du då eftersom de inte kan ge dig något tillbaka. Och så lyssna här nu. Du ska få din lön när du kommer till himlen. Nej, du ska få din lön vid det rättfärdigas uppståndelse. Så att vi kommer till himlen när vi dör, det är en tid av väntan på uppståndelsen i samband med Jesu återkomst. Det är det bibliska hoppet. Guds rike ska upprättas på den här jorden. Det döda ska uppstå och få ärva evigt liv tillsammans med honom när han kommer. Halleluja. Då ska vi gå in i riket. Petrus skriver om det här i Petrus brev, första Petrus, eller andra Petrus brev är det första kapitlet. Där det står så här, från vers 10. Var desto ivrigare mina bröder att göra er kallelse och utkårelse fast. Gör ni det ska ni aldrig någonsin snubbla och falla. Då ska ni få en fri och öppen ingång till, vad då, till himlen? Alltså himlen tror jag på, himlen kommer att komma till jorden i samband med Guds rike som uppenbaras här. Då ska ni få en rik och fri och öppen ingång till vår Herre och frälsare Jesu Kristi eviga rike. När han kommer. Och det är då som alltså han kommer att säga välkommen till de som står på hans högra sida in i det rike som har stått berett för er från världens begynnelse. Vi väntar i himlen när vi har gått hem till Herren på det dödas uppståndelse för att då ärva det eviga livet i samband med uppståndelsen ifrån det döda. Det är som Charles Spurgeon sa, det här är den minst trodda av alla Bibelns och den kristna trons läror. Den är mest utbredd. Alla säger att de tror på det dödas uppståndelse. Men vad det innebär och vad man egentligen säger att man tror på är det så få som egentligen har förstått. Så det är det här bibliska hoppet som behöver bli återupprättat i den sista tiden. Och nu ska vi titta då på den klassiska texten om Jesu återkomst som citeras mer än någon annan, måste man väl ändå säga. Och det är första Thessalonikbrevets fjärde kapitel. Och där det står i den 17:e versen bland annat om uppryckandet. Därefter ska vi som lever och är kvar ryckas upp bland moln tillsammans med dem för att möta Herren i rymden. Och så ska vi alltid få vara hos Herren. Vi måste titta på den här bibelversen utifrån det här perspektivet som jag har försökt att lägga fast här i inledningen. För det första så vill jag säga att detta med uppryckandet, det är inte unikt för Paulus. Det är ju någonting som förekommer också i andra texter i Nya testamentet och även i Gamla testamentet faktiskt, som jag ska visa om en liten stund. Normalt så talas ju det här uppryckandet om på det sättet som det står i andra Thessalonikerbrevets andra kapitel och första vers, som att vi kommer att samlas till honom när han kommer. Det är ju alltså vad det innebär. Det står så här i den här versen. När det gäller vår Herre Jesu Kristi ankomst och hur vi ska samlas hos honom. Jag kan sluta att läsa där. Alltså det handlar om hur vi ska ryckas upp till honom för att samlas till honom. Det här beskrivs ju också i Matteus 24 som vi väl känner till. Jag ska läsa vers 30 och 31 här. Då ska människosonens tecken synas på himlen och alla jordens alla folk ska jämra sig när de ser människosonen komma på himlens mål med stor makt och härlighet. Med starkt basunljud ska han sända ut sina änglar
Och så kommer det här, och det ska samla hans utvalda från de fyra väderstrecken, från himlens ena ända till den andra. Det här nämns ju Jesu eskatologiska tal i mer än bara i Matteus 24, även i Markus kapitel 13 också. Och det nämns sedan också längre ner här i Matteus kapitel 24. Det talas om att i vers 40 och 41, då ska två män vara ute på åken. Den ene ska tas med, det vill säga samlas till Herren när han kommer. Men den andra ska lämnas kvar till dom och undergång alltså. Två kvinnor ska mala på en handkvarn. Den ena ska tas med, den andra lämnas kvar. Det är ord som används i grekiskan där för att tas med. Det är ordet paralambano. Och det som jag har sagt i andra undervisningstillfällen, det är ett väldigt underbart ord. Det handlar inte om dom. Det är inte alltså att de som tas med kommer att dömas till undergång. Nej, det är tvärtom. Det här ordet, det är paralambano, det betyder, grundbetydelsen är att kalla någon till sig på ett tillgivet sätt. Precis som när en mor tar upp ett barn som gråter i sin famn. Det är den grundläggande betydelsen av det här ordet. Det handlar alltså inte om dom. Det används också i Nya testamentet om när en man tar sin trolovade till sig som hustru. Alltså alla de här sakerna beskriver exakt det som kommer att äga rum i uppryckandet. Det handlar om för det tredje att knyta en person till sig som medarbetare och följeslagare. Allt det här kommer ju att hända när Jesus kommer och vi rycks honom till mötes. Vi upptas, som det stod i 1917 års översättning. Vi upptas för att bli hans medarbetare, att regera tillsammans med honom. För det fjärde så betyder det att föra någon undan från en fara. Och för det femte att ta med en följeslagare hem till sig. Så jag är övertygad om alltså att det här ordet, en kommer att tas med, en kommer att upptas, den andra lämnas kvar, också beskriver uppryckandet. Så det är inte unikt för Paulus. Och jag vill också här hänvisa till de böner som man bad och som finns nedtecknade i den urgamla kristna dokumentet Didache, som den fulla titeln på svenska är apostlarnas, de 12 apostlarnas undervisning till nationerna, eller till hedningarna alltså. Och det här var en bok som man, eller en skrift som var omdiskuterad om den skulle vara med i den bibliska nytestamentliga kanon. Man beslutade emot det till slut, även om det finns en del kyrkor som faktiskt har den med i sin bibel. Citerades väldigt mycket av kyrkofäderna och är ungefär lika gammal som Nya testamentet. Så i de här bönerna som man bad tillsammans i samband med Herrens måltid, det som har blivit kallat för nattvard. Jag gillar inte det uttrycket riktigt. Det är inte bibliskt ju. Utan Herrens måltid är det bibliska uttrycket. Och den här bönen som man bad då i samband med brödsbrytelsen, den löd så här: liksom detta brutna bröd som var spritt över bergen samlades ihop och blev ett, må också din församling samlas från jordens ändar in i ditt rike. Det här är alltså en hänvisning till Matteus 24 och första Thessalonikerbrevet 4 och 17 om att vi ska uppryckas, vi ska samlas till honom. Och så efter måltiden så bad man så här: minns Herre din församling, fräls den från allt ont, fullkomla den i din kärlek och samla de trolovade från de fyra vindarna in i ditt rike som du har förberett för den. Så här alltså, det var de ursprungliga bönerna, att man ständigt bad om detta församlande vid Herrens ankomst in i hans rike när han kommer. Det sista kapitlet också i Didache, jag ska nämna det lite kort här, den handlar om
den yttersta tiden och Jesu återkomst. Och jag ska citera ifrån vers 3 där i kapitel 16 av Didache. Ty de sista dagarna ska de falska profeterna och villolärarna mångfaldigas, och fåren ska förvandlas till vargar och kärlek ska förvandlas till hat. Och när laglösheten ökar ska de hata varandra och förfölja och förråda varandra. Och sedan ska han som bedrar världen framträda som en Guds son och göra tecken och under, och jorden ska lämnas över i hans händer. Det här är alltså en beskrivning av antikrist, va? Väldigt tydligt. Och han ska göra avskyvärda ting, värre än något ont som gjorts sedan världens begynnelse. Och då, alltså i samband med att antikrist framträder, då ska människans verk prövas i eld. Det är den här prövningens stund som Uppenbarelseboken talar om. Och många ska falla och förgås. Tyvärr kommer det att bli så, framförallt de som inte är förberedda på den här tiden. Men det som förblir fasta i sin tro, de som håller ut till änden, som det står i Matteus 24, de ska bli räddade av den, och här är ett märkligt uttryck, som var förbannad. Det är ju det Paulus skriver om i Galaterbrevet, att förbannade var och en som är upphängd på trä. Han blev en förbannelse för vår skull, för att vi skulle bli välsignade med Abrahams välsignelse. Därför så uttrycks det så här om honom i den här skriften Didache. De ska bli räddade av den som var förbannad, han som tog förbannelsen på sig, vår förbannelse på sig. Och så står det, då ska sanningens tecken uppenbara sig, det vill säga efter antikrists ankomst. Det första tecknet är att himlen öppnar sig, det andra tecknet är basunens ljud, och så det tredje, att de döda står upp. Och det är ju i samband med uppryckandet, alltså uppryckandet kommer enligt det ursprungliga bibliska kristna hoppet efter antikrist framträdande. Då kommer uppryckandet äga rum i samband med de dödas uppståndelse. Och så beskrivs det här väldigt intressant på följande sätt i vers 7. Alltså då det tredje tecknet är att de döda står upp. Men inte alla. Nej, det är bara de som har dött i tron på Messias som kommer att stå upp. Men inte alla, utan så som det är sagt. Herren ska komma och alla hans heliga med honom. Då ska världen se Herren komma på himlens moln. Det här är alltså vad Paulus beskriver i första Thessalonikerbrevet 4 om uppryckandet. Det vill säga att vi ska ryckas upp bland molnen. Och då kommer de döda i Kristus, de döda i Messias att uppstå. Och det sker alltså här, precis som vi ser i det där sker efter antikrist har trätt fram och prövningens stund har gått över världen. Och då detta att de döda i Messias ska uppstå så att de kan vara med honom när han kommer. Det förutsätter ju alltså ett uppryckande till honom för att möta honom. Låt mig läsa den versen igen, alltså i slutet av vers 6. Och så det tredje tecknet att de döda uppstår, men inte alla, utan så som det är sagt, Herren ska komma och alla hans heliga med honom. Det vill säga det som då fortfarande lever och lämnas kvar och det som heliga som har dött i tron på honom. De ska komma tillsammans med honom, vilket förutsätter ett uppryckande till honom för att möta honom när han kommer. Ingenting om att vi sedan åker upp till himlen för att fira bröllop. Det ingår inte i det ursprungliga bibliska hoppet. Det är inte så man läste texterna. Det här var en lära som började uppstå på 1800-talet. Och som man måste pröva inför det bibliska ordet. Man nämner ingenting om detta i de ursprungliga texterna, varken i Bibeln eller som vi ser i Fader vår, i trosbekännelsen, eller som vi läser här i Didache, en gammal biblisk text som är ifrån nytestamentlig tid. Så uppryckandet är ingenting som är unikt till Paulus. Det är detta att man ska samlas i samband med Messias ankomst ifrån jordens fyra hörn. Det finns faktiskt också i judisk tradition. Det är väldigt intressant.
Därför, om ni har varit i Jerusalem eller ni har sett bilder från Jerusalem, så vet ni att Oljeberget, det är täckt utav judiska gravar. Därför det är den sedan 2000 år tillbaka och drygt det, så har det alltid varit den främsta judiska begravningsplatsen i hela världen. Varför är det så? Jo, därför Zakaria 14 talar om att Messias, när han kommer, så kommer han att sätta sina fötter på Oljeberget. Vi kan ju läsa den där texten också ifrån Zakaria kapitel 14. Det står i vers 3: sedan ska Herren gå ut i strid mot dessa hedna folk, de som kommer emot Jerusalem, alltså för att anfalla och förstöra Jerusalem, så som han stred för på drabbningens dag, och på den dagen ska han stå med sina fötter på Oljeberget mitt i mot Jerusalem österut. Och då kommer enligt judisk tradition också, precis som vi har i Nya testamentet, då i samband med Messias ankomst, då kommer de dödas uppståndelse att äga rum. Därför så ville man vara, ha så att säga första parkett i samband med uppståndelsen genom att begravas på Oljeberget, så att man var de första till att möta Messias när han kommer i samband med de dödas uppståndelse. Men så i judisk tradition så har man då ställt den frågan: vad händer med de som inte är begravda på Oljeberget? De som finns begravna på alla möjliga håll runt om i världen. Hur kommer de att, när de uppstår, samlas till Jerusalem, till Messias ankomst? Och då fanns det två stycken traditioner. Den ena som sa, ja, de kommer att forslas under marken direkt ifrån gravarna för att uppstå sedan på Oljeberget i samband med Messias ankomst. Men så fanns det också en annan lösning på det problemet, så att säga, och som har stöd, som man sökte stöd för i Jesaja kapitel 60. Nämligen att nej, de kommer inte att transporteras under jorden, utan de kommer att transporteras i luften på molnen när Messias kommer. Och det står, och så hänvisar man då till Jesaja 60 som handlar om Sions upprättelse eller Jerusalems upprättelse. Vers 1: stå upp, var ljus, till ditt ljus kommer och Herrens härlighet går upp över dig. Och så står det i vers 4 om Jerusalem: lyft dina ögon och se dig omkring. Alla samlas och kommer till dig. Dina söner kommer fjärran ifrån. Dina döttrar bärs fram på armen. Och så står det sen i vers 8 så här: vilka är dessa som kommer farande som moln, lika duvor som flyger till sitt duvslag? Ja, det blev avgörande för en del då utav rabbinerna att tro att samlandet från de fyra hörnen vid Messias ankomst kommer att äga rum genom att vi forslas i luften på molnen, precis som duvor kommer tillbaka hem till sitt duvslag. Och det är det här som Paulus säger då. Han var ju utbildad utav rabbinen Gamliel vid hans fötter. Han hade säkert hört den traditionen och fastställde den som apostolisk undervisning i första Thessalonikerbrevets fjärde kapitel. Nu ska vi läsa hela det sammanhanget här för att få det rätta förståelsen. Jag ska börja läsa då ifrån vers 13. För att vi ska se hela sammanhanget som det här är insatt i med uppryckandet. Bröder, vi vill att ni ska veta hur det förhåller sig med den som har insomnat, alltså de som har dött. Så att ni inte sörjer som de andra som inte har något hopp. Det är det här ämnet nu som Paulus börjar behandla i resten av kapitel 4. Vad händer med dem som redan har gått hem till Herren, som har dött i Kristus, som har insomnat? Och då vill Paulus förklara nu vad som kommer att hända med dem i samband med Jesu återkomst. Och så säger han i vers 14 då: eftersom vi tror att Jesus har dött och uppstått, så tror vi också att Gud ska föra fram, det vill säga låta dem uppstå, som har insomnat i Jesus tillsammans med honom. Det här uttrycker Paulus i första Korinthierbrevet 15 på det här sättet, kapitlet som handlar om de dödas uppståndelse.
i vers 20. Men nu har Kristus uppstått från de döda som förstlingen av de insomnade. Han har tidigare sagt att om inte Jesus har uppstått, om inte Messias har uppstått, då är vår tro helt förgäves. Om vi bara lever för det här livet, om vi bara för det här livet har satt tro till honom, då är vi de mest beklagansvärda utav alla människor. Nej, vårt hopp är helt och hållet förknippat med uppståndelsen från de döda. Återigen, inte detta att vi kommer till himlen när vi dör, det är underbart, det är fantastiskt. Halleluja, vilket underbart hopp vi har också i det, att när vi dör så är vi i Guds närhet. Men det fullkomliga hoppet, alltså det slutliga hoppet, är helt och hållet kopplat till det dödas uppståndelse. Och därför så säger Paulus så här, men nu har alltså Kristus uppstått från de döda. För han säger, om inte han har uppstått, då kommer vi heller inte att uppstå. Men nu har han uppstått från de döda som förstlingen av de avsomnade. Eftersom döden kom genom en människa så kom också de dödas uppståndelse genom en människa. Liksom i Adam alla dör så skall också i Kristus, i Messias, alla göras levande. Men var och en i sin ordning, Kristus som förstlingen och sedan vid hans ankomst, hans parousia, hans uppenbarelse från himmelen som konung, det som tillhör honom. Det är det här Paulus skriver om nu i första Thessalonikerbrevet 4 också. Eftersom vi tror, vers 14, att Jesus har dött och uppstått, så tror vi också att Gud ska föra fram, alltså låta dem uppstå som har insomnat Jesus, och föra fram dem tillsammans med honom när han kommer. Precis som det uttrycks också i Didache. Vi säger, vers 15, detta enligt ett ord från Herren. Att vi som lever och är kvar till Herrens parousia, hans ankomst, då uppståndelsen äger rum. Vi ska alls inte komma före det avsomnade. Det är det här han vill trösta dem med nu i Thessalonika. Vi ska inte komma före de här som har dött nu. De kommer inte att komma senare på något sätt efteråt att uppstå från de döda långt efter Jesus har återkommit. Nej, tvärtom, vers 16. När en befallning ljuder och en ärkeängels röst och en Guds basun. Då skall Herren själv stiga ner från himlen vid hans parousia, vid hans synliga ankomst alltså. Och först, det är då som kommer att hända det först här, det är att det som har dött i Kristus Jesus skall uppstå. Vid basunens ljud så skall de uppstå. Och sedan därefter, vers 17, ska vi som då lever och är kvar, då ska vi ryckas upp. Eller samlas tillsammans med den. Vi ska ryckas upp bland moln. Tillsammans med dem som har uppstått från de döda. För att då möta Herren i rymden. Eller i luften som det stod i 1917 års översättning. Och så ska vi alltid vara hos Herren. Det står ingenting. Inte ett ord. Om att Jesus sen åker upp i himlen. För att fira bröllop tillsammans med oss i himlen. Det låter ju väldigt bra och så vidare. Men Bibeln säger inte så. Inte här. Det talas om att vi ska uppryckas för att möta honom när han stiger ner från himlen och Guds rike upprättas på jorden. Då ska vi alltid få vara med honom. Han kommer hit och vi ska vara med honom här. Och så vers 18. Trösta därför varandra med dessa ord. Det är alltså frågeställningen som väcks i kapitel eller i vers 13. Vad händer med dem som redan har dött i Kristus? Hur kommer det att bli med dem? Och så börjar förklaringen sedan i vers 14. Jo, Jesus har uppstått från de döda. Därför kommer de också att föras fram att uppstå ifrån de döda. När han vid hans ankomst, vid hans parousia, vers 15. Då när Herren stiger ner ifrån himlen. Då ska de uppstå som har somnat, insomnat i Kristus. Och dött i tron på honom. Så de kommer först att uppstå. Sen så kommer vi att
tillsammans med de som har uppstått, uppryckas för att möta Herren i rymden. Vi kommer att samlas från jordens fyra hörn, från de fyra vindarna. Samlas vi till honom vid hans ankomst till jorden. Halleluja, för att få vara med honom i hans rike, för att råda och regera och dela tronen tillsammans med honom. Så låt oss sammanfatta det här, vad som står i de här verserna då. I vers 14 så står det att vi ska föras fram, det vill säga uppväckas från det döda om vi redan har insomnat, för att vara tillsammans med honom när han kommer. I vers 15 står det att de som lever ska inte komma före de som har dött och insomnat. Och i vers 16 står det att Herren ska stiga ner från himlen. Då ska de döda uppstå. Och i vers 17, de som då lever ska också tillsammans med de som har uppstått ryckas upp bland moln. Samlas till honom när han kommer på molnen. Och sedan ska vi alltid vara med Herren för att regera med honom. Vänner, här finns inte ett ord om att vi sen åker upp i himlen och är där i 7 år för att fira bröllop, medan Israel går igenom ett helvete på jorden och så vidare, Guds egenskap. När vi ärver löftena tillsammans med honom, tillsammans med Israel. Och när hela Israel blir frälst, det är då Jesus kommer att komma tillbaka så att vi kommer att gå in i riket tillsammans med dem. Hoppet är knutet till Jesu uppståndelse. Låt mig ge en liten bild till slut här av, som kan förklara det här med uppryckandet. Varför vi kommer att uppryckas för att möta Herren när han kommer. Inte sen för att ha iväg med honom, utan för att möta honom när han stiger ner från himlen. Det var ju så här, för att ge en bild på det här. När staten Israel utropades den 14 maj 1948, så var det 5 omkringliggande nationer som omedelbart förklarade krig emot den nyutropade judiska staten Israel. De arabiska arméerna, de samlades mot Israel för att utplåna judarna och, som man sa, slänga dem i havet. Vad var det de arabiska ledarna uppmuntrade de araber som fanns i Israel då att göra? De sa: fly, kom över till vår sida så att ni inte, så att säga, är i vägen när vi rensar hela landet ifrån judar och slänger dem i havet. Det är alltså på det sättet, när Jesus kommer för att döma levande och döda, när han kommer tillbaka och stiger ner från himlen, då kommer domen att falla över det ogudaktiga. Och för att vi ska undslippa den domen, det som uttrycks som Guds vredesdom över det ogudaktiga, för att undslippa vredesdomen kommer vi att samlas till honom, ryckas upp till honom, så att vi är med honom på hans sida när han kommer för att döma det ogudaktiga och utgjuta Guds vrede över de som inte har hörsammat evangeliet. Det är vad uppryckandet handlar om. Alltså att vi kommer att vara med på hans sida i hans segertåg när han tar över den här världen och upprättar Guds rike. Jag måste läsa i andra Thessalonikerbrevet 1 där igen om just det här. Alltså ifrån vers 6. Gud är rättfärdig. Han vedergäller dem med lidande som plågat er. Och ger åt er som blir plågade, det här handlar alltså om vedermödorna, lindring tillsammans med oss, bland annat, jag ska inte säga enbart, men det handlar också om vedermödan här, då vi blir plågade under antikrists förföljelse som kommer att äga rum under vedermödan. Som man läste i det där sket till exempel, det var det ursprungliga kristna hoppet. Att vi kommer att bli räddade ifrån den här prövningens stund i samband med att Jesus kommer för att döma de ogudaktiga. Och ge åt er som blir plågade lindring tillsammans med oss. Och det sker
när Herren Jesus kommer från himlen och uppenbarar sig med sina mäktiga änglar i flammande eld. Och då kommer vi att möta honom, ryckas upp för att möta honom när han uppenbarar sig med sina änglar. Och då kommer han att straffa dem som inte vill veta av Gud och de som inte lyder vår Herre Jesu evangelium. Dessa ska bli straffade, här är vredesdomen beskriven alltså. Dessa ska bli straffade med evigt fördärv bort från Herrens ansikte och hans härlighet och makt när han kommer för att förhärligas i sina heliga och väcka förundran hos alla dem som tror. Så det är alltså när vi möter honom i rymden, då vi kommer att bli förhärligade tillsammans med honom. Vi har fått våra förvandlade i ett enda ögonblick, som det står i 1 Korinthierbrevet 15. Det dödliga kommer att uppslukas av livet. Vi kommer att bli förvandlade till att få våra eviga förhärligade kroppar som inte kan dö. Vi är redan på den segrande sidan då han kommer med sina heliga änglar i eld för att straffa de ogudaktiga. Det har ingenting med vedermödan att göra. Det här har med vredesdomen att göra som kommer att utgjutas över de ogudaktiga. Det kommer vi inte att vara med om. Han räddar oss undan den kommande vredesdomen genom att vi uppryckts till honom för att vara med honom när han gör sitt intåg för att sätta sig på tronen och regera över den här jorden. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske så som i himlen, så också på jorden. Så kommer det att bli. Och då kommer vi att få ärva det eviga livet genom det dödas uppståndelse. Och om vi fortfarande lever när det ögonblicket inträffar, så kommer vi att få en direkt förvandling utan död till att bli lika honom i hans härlighetskropp, som det står i Filipperbrevet 3. Det här bibliska hoppet, vänner, det ska vi be om att det upprättas. För det hoppet, det har möjlighet att bära oss igenom det som, vad som än händer. Det var det här hoppet som gjorde att de första kristna kunde möta döden med glädje och med frimodighet. För man visste att man hade ett evigt hopp i det himmelska som kommer att uppenbaras här på jorden. Halleluja, vi kommer att ta över för att regera tillsammans med honom när han kommer. Amen, amen. Fader i himlen, vi tackar dig för detta oändligt härliga och rika hopp som är knutet till vår Herre Jesu Messias uppenbarelse ifrån himmelen i makt och härlighet för att sätta sig på sin fader Davids tron, att uppfylla alla löftena givna till Israel, då vi kommer att ärva de löftena tillsammans med ditt egendomsfolk. Herre, jag beder att detta ursprungliga bibliska hopp ska bli så upprättat ibland ditt folk, så att vi kan manövrera på ett rätt sätt i denna sista tid. I Jesu välsignade namn. Amen. Gud välsigne dig. Vi är så tacksamma till var och en av er som stöder vårt växande bönarbete ekonomiskt. Alla sätt att ge i de olika länderna hittar du på vår hemsida norden714.com. Glöm inte att prenumerera, ringa klockan och dela vidare. Vi vill nå ut till så många som möjligt. I dessa osäkra tider utökar vi nu till nya plattformar och som podcast på SoundCloud och iTunes. Se beskrivningen nedan hur du kan gå igenom en gratis böneskola och bli en del av 10 000 bedjare för andligt genombrott och väckelse i Nordens länder. Gud välsigne dig.